Hallå tillsammans, Swiss av FIFA här och välkomna till en liten challenge jag hade tänkt göra. Jag tänkte använda ett riktigt OP-lag idag och då tänker ni, det är väl inte så mycket challenge som det är. Men jo faktiskt, jag såg en annan youtuber, Summigesh, jag hoppas jag säger det rätt nu. Jag tror jag sa det rätt i en annan video. Men han gjorde typ no sprinting, jag tror han gjorde det. Men jag har sett det på andra youtubers också gör det. Så jag tänkte det kan vara kul att testa och se, är det här spelet bara pace? Jag har ingen facecam för jag vet inte varför. Jag är inte den personen om man säger så. Men jag kommer ändå försöka att spela den här matchen och så får vi se hur det går. Så nu, oh jävla, det där är ett bra lag. Så ser jag bara, han som jag kommer möta nu, han kommer tänka, fy fan vilket sweaty lag. Han kommer använda pace 100%. Men nej, jag kommer inte springa, så jag kommer inte trycka på RT. Jag kanske gör misstag någon gång, men säkert i anfall och försvar kommer det riktigt svårt att inte använda RT. Så nu kör vi. Så som ni ser här, får inte springa. Så jag tänker bara visa nu, så här får jag inte göra. Och jag kommer inte göra det mer i den här matchen. Kom igen nu, Fernandes. Så jag tror det är viktigt och hålla i bollen helt enkelt. Passa runt den. Inte försöka göra såna här djupledsbollar. Men nu fick jag Meniker ändå. Han skjuter. Det kommer bli en hörna. Jag tror faktiskt hörna kan vara en av de större chanserna för mig att vinna den här matchen. Neymar med frisparken. Oh, jädrar vilket mål av Neymar där. Riktigt härligt att se. Nej, jag vet inte vad som hände. 1-0. Vad kan jag säga? Väldigt fin frispark av Neymar och det består 1-0. Kom igen nu. Jag kan inte springa. Skriv gärna också i kommentarerna. Vill ni se den här matchen fullt live och göra såna här challenges? Jag vet inte vad som är bäst. Är jag fullt live eller edita? Jag kommer edita den här episoden bara för att göra det som ett test. Men ni kan skriva gärna i episoden. Skriv gärna i kommentarerna vad tycker ni är bäst. Halvlek i den här matchen, och om jag ska vara helt ärlig har den varit ganska medelmåttig faktiskt. För att jag vet inte vad det är, men han spelar väldigt tråkigt, han gör bara massa skills. Och det är riktigt svårt att inte springa. Så det här spelet är 100% pace. Och så sa jag det ändå. Det är riktigt, det går inte, jag är inte, han löper men det är offside va? Nej, det är inte offside. Det är inte offside på Emenike. Inåt, finish shot. Och vilken räddning av Courtois. Är du helt seriös att den, han räddar den? Kolla här på reprisen. Hur tar han den? Jag vet inte riktigt om han här har kommit på att det bara är för honom att springa. Jag vet inte om han liksom, vänta jag skiter i. Hur missar du den chansen? Hur missar du den? Ja men som jag sa förut, jag vet inte riktigt om han här har tänkt på att han egentligen bara behöver springa ut på kanten och förstöra mig helt totalt. För som ni ser här, istället gör han bara massa onödiga skills och det går inte åt vägen. Så jag vet inte om han liksom vet att jag gör det svårare än vad det egentligen ska vara. Vad håller jag på med? Vad är det där för försvar? Ingen straff. Tack så mycket domaren. Jag vet inte riktigt om han vet att jag inte springer, så han vill vara lite snäll mot mig. Jag vet inte. Kanske är så. Om det är så, så tackar jag för honom. Fanns hade stått typ 5-0 någonting. För kolla här. Perfekt läge att springa. Vad får jag göra? Nej, jag får gå tillbaka. Taibo, väldigt bra spelare. Väldigt bra skott har han. Man har inte riktigt kunnat testa det på 15 än. Och det är väldigt fint. Nej, det där var en dålig passning av Dumbia. Men han snor den. Dumbia. Kom igen nu. Varför fortsätter jag? Varför spelar jag ens i djuplig när jag vet att jag inte kan springa? Det är liksom det mest meningslösa jag kan göra. Och vänta. Kom igen nu Dumbia. Varför kan jag inte göra mål? Returen. Alltså Courtois måste vara det mest OP målvakten i hela jävla världen. Oh vänta, Emenike, väldigt fin löpning till Dumbia. Nu får du inte missa. Alltså, What the fuck is going? Vad är det som händer? Vem fan är du Courtois? Jag kan inte göra mål. Alltså jag måste ha haft hur många skott som helst, men jag kan inte göra mål mot den här jäveln alltså. Förlåt jag svär, men det är helt seriöst riktigt störande. Får använda RT igen, jag vet det är riktigt tragiskt. Men det har ingenting med att springa och göra. Kom igen Diego. Courtois, såklart du har den. Åh nej, Agüero, ut med målakten, ut. Och där är 2-0, det finns inte en chans. Är Agüero jämställd med mig, eller man säger, om han är bredvid mig, då kan han bara springa och det kan inte jag. Och det blir 2-0, jag tycker inte han förtjänar det. Som jag sett på den här videon, jag har haft riktigt många chanser, men Courtois är OP. Jag kan inte slå en djuplig där, jag hade gjort det annars. Jag ser Musa,
Jag ser Musa, det är väldigt fint. Och vi gör ett mål. Tack gode gud att vi gör ett mål med Musa. Det var riktigt härligt faktiskt att vi gör ett mål nu. Ja, det är gött i alla fall. Jag tycker faktiskt att jag förtjänar ett mål. Jag hade väldigt många chanser. Jag vet inte vad han håller på med. Där sprang han faktiskt, men det var inte jag som tryckte på RT. Men vi gör ett mål, så jag är ändå nöjd. Fast vi antagligen kommer förlora den här matchen. Men det finns fortfarande en liten, en 1% chans att vi kan komma tillbaka i matchen. Yes, ut på kanten. Varför håller jag på med det? Varför spelar jag ut på kanten? Jag vet att det inte kommer fungera. Men vi snor den här. Men vi kan inte ta dit den för att alla mina spelare är just nu. Jag vet inte om de är skadade eller något sånt. Men jag vet inte vad det är. Fernandes. Piss off. Det var inte ens Fernandes, det var Neymar. Jag tittar på mina egna spelare. Matchen är slut och vi förlorar matchen. Jag tycker egentligen inte vi förtjänar. Vi kommer skippa det här så snabbt det går. Jag vet inte om han har lust att skippa. Men som sagt, ja, det var en riktigt rolig challenge. Så jag tänker... på de andra videorna så taggar de alltid någon. Men jag säger så, jag taggar alla i kommentarerna. Gå ut och kan ni spela in på något sätt, gör den här challengen bara för skojs skull, ladda upp det på YouTube. För att varför inte göra en video? Och kan ni inte ha commentary, för ni kanske inte har någon mic eller någonting, då behöver ni inte det. Men ja, har ni commentary, det blir bara plus. Och sen så kan ni linka mig i den videon eller någonting, så tittar jag på den. Så får ni se om ni vann eller inte. Jag förlorar faktiskt med 2-1. Fast jag hade väldigt många chanser, som ni ser. Jag hade mycket mer skott än honom och mycket mer på mål. Men sånt i livet, som man säger. Men jag hoppas ni tar den här videon. Glöm inte att göra videon en egen video om ni har lust. Men jag hoppas ni tar om detta, och vi ses. Hej då.